Fortsätter lite på det här med kärleksspåret. Jag vet inte, nu går bra där och om man inte faller in i det här och tar med varandra allt för givet, då kan det bli ett långt liv. Jag vet, nu är det ju jul och då ska man ju gå över till varandra, vet ni, julklappar, det har jag hört talat om. Och då är en bra grej att ge bort faktiskt, det är musik. För då kan man liksom plocka fram, när man behöver en viss sinnesstämning, så kan man liksom plocka fram den där låten som man fick i julklapp och så. Det är jättebra. Och idag så får man ju rulla så mycket musik på en skiva. Och idag behöver man inte ens ha skiva, man kan ju ha dator, det är fantastiskt egentligen. Jag läste en tidning om en herre som samlade såna här stenkakor, kommer ni ihåg dem? Stenkakor med bilder på finns det. De är jättefina de där och det är samlarobjekt. Och han samlade på dem där och så när artikeln var slut så stod det fotnot 1. Stenkaka var en föregångare till vinylskivan. Sen stod det fotnot 2. Vinylskivan var en föregångare till CD-skivan. Sen stod det fotnot 3. CD-skivan var en föregångare till Spotify och andra bilder. Alltså, vi har så många olika format nu för tiden. Det går så fort allting så vi hinner inte med sig. Den här sången som jag ska sjunga nu, den är från en tid när man spelade in musiken på vax. Man stod och sjöng in tratt så här, så vibrerade en nål så här. Och var det då som man tog i för mycket, då gick vaxet sönder. Det kan man höra på Harry Brandelius första insjungning utav Gamla Nordsjön. Där kan man höra hur irriterad producenten kommer utfarande så rummet säger: nu får Brandelius låta bli att ta i så förtvivlat. Och då hör man hur han gör det, hur låter bli, alltså han sjunger: därför hälsar ni jag glatt med ett kraftigt hurra. Den sa, det blir bättre, han spelar in den igen sen. Då hade han möjlighet att få ta in lite bättre. Men också var det ju det att det var så begränsad i tid den här stenkakan. Så alla låtar från 30-40-talet, de går liksom rup, så här jättefort och i upptempo liksom på något sätt. Och många av de texter som man gjorde på den tiden, de framstod ju då som så liksom lite töntiga så där. Ända tills man tog och läste den här texten. Skriven, musiken är skriven av Gullan Bergström, kommer ni ihåg henne? Allmänt kallad Kai Gullman från Sundsvall. Och texten är skriven av Gus Morris. Och här är ett helt liv på två verser. Den allra fulaste gamla kärring som någonsin
sitter hon barnest och stickar till yngsta barnbarnet i Kungälv. Och hon och blommorna sina blickar och går och pratar mest för sig själv. Men varje söndag i kaffetorn vill hon gärna höra om just den vågen.